extra stor, men samtidigt fanns det ett par bagerier här med tonvis med bröd. Men det skulle säljas till fastlandet så fort isen gick. Arbetarna, de fick ingenting. De tog det. På den tiden så låg Erikssons bageri här där man bröt sig in. Och i det rättsliga efterspel som följde när några av arbetarna blev gripna för det här så blev vissa så trötta på det svenska styret att man tog och utropade sig till republik tillhörande Sovjet. Men då kom militären. Hej, får man ställa en liten fråga? Nej, okej. Hejsan, hejsan. Jag tänkte, nu finns det ju gott om mat här på Seskerö, men du känner till vad som hände här 1917? Ja, inte då. De stod ju här nästan 1000 personer. Är det chefen? Ja. Hur är det idag med det här kravet att Seskerö ska tillhöra Sovjet? Vem är det som säger så? Tillhör alltså Sovjet. Hörde du? Det visst, hade du koll på? Inte riktigt. Jag var ganska liten. Eller... 1917, ja. Jag har glömt på. Det är så länge sedan. Ja, hur som helst då så ryker Seskaröborna och soldaterna ihop och mössorna flyger och nävarna viner i damm och blottat blod. Och Seskaröborna, de slås bra. Ja, här bakom då så vinner Seskaröarbetarna den första omgången och lägger beslag på några gevär och några revolvrar. Men då sätter armén in så mycket mer och dessutom kommer landshövdingen ut och erbjuder mat. Och med det så stillas det här upproret på Seskarö. Och över hela Sverige skulle snart själva våldsamheterna klinga av. Men under ytan kokade fortfarande en radikal stämning åren 1917-18. Och det skulle hjälpa till att föra demokratin som framåt. För med aktioner som den på Seskarö hade arbetarna sett till att de som styrde blev aningen skraja för en fullskalig revolution. Och det hjälpte till att snabba på färden mot sånt som allmän rösträtt. Ja, sådär. Då har vi redan fått smaka lite på det som kom att bygga Sverige och varit med lite på Kårhus ockupation där också. Jag hoppas alla är kvar i båten så tar vi och ror vidare med Sverige. Den vita piskans död på plats nummer 5. Den vita piskans död, ja. Det här, det handlar om statarna eller det faktum att statarsystemet försvann i Sverige i mitten av 1900-talet. Och statarna, det var familjer som anställdes på otrygga ettårskontrakt på gårdar runt om i Sverige. Och där fick familjen sedan slava och bo i skabbiga statarlängor fyllda med löss. Och att de kallades just statare beror på att de till största del inte fick ut sin lön i pengar utan i mjölk, bröd och kanske rotfrukt. Och det kallades för stat. Och skulle statarna klaga på sin arbetsgivare och ta till strejk, ja, då kom farbror Blå och slängde ut dem på gatan. Och värst var det för kvinnorna, som förutom det vanliga slitet med barn och matlagning och städning och tvättning och allt annat som skulle fixas på gården, också var tvungna att mjölka alla förbannade kor flera gånger om dagen. Mjölkningen kallade arbetarförfattaren Ivar Lo Johansson för den vita piskan. Och han visste vad han pratade om då han själv kom från en före detta statarfamilj. Och bland annat genom att Ivar Lo lyfte fram statarnas problem så ledde det ena till det andra och 1945 var det slut med statarsystemet och rappen från den vita piskan de klingade av. Trumpeten i Ådalen på plats nummer 4. Ja, det var här de gick strax innan de blev beskjutna arbetarna i Ådalen 31.
Och det kanske är rätt känt, är det inte det, så berättar vi om det om en liten stund. Jag vill bara passa på att säga att vi är på väg till något som är ganska mycket mindre känt. Till en trumpet som gjorde något alldeles magiskt för de här arbetarna här. Men först lite bakgrund. Först och främst, Ådalen är ingen specifik plats, ingen ort. Ådalen är hela den älvdal som löper längs södra Ångermanälven ut mot havet. Och då liksom nu så gav skogsindustrin jobben. Men en dag i maj 1931 hade man fått nog och alla arbetare i Ådalsområdet går ut i strejk. Och vad gör pappersmassabolagen då? Jo, det värsta av allt, de tar in sådana där strejkbrytare. Strejkbrytarna var som ett slags proffs som företagen hyrde in när verken annars stod stilla. Och de var som en loska i ansiktet på arbetarna. Och det var mot strejkbrytarnas baracker arbetarna nu gick. Och snart skulle det smälla. Lär vara trumpetman. Ja, hej och välkommen. Tjena, tjena. Titta. Hej. Och då kan det vara trumpeten där då, som var med i... Ja, det kan vara det. Stämplarna på den här trumpeten visar att den har använts i Sollefteå på I-21. Eller det hette I-28 på den tiden. Jag hade ju tänkt att jag skulle försöka provlåsa den här. Men det ja, nej, det går inte. Den saknar munstycke. Ja. För jag tänkte, om det här är då trumpeten som den, just den trumpeten, så var ju den då som gjorde det lite mirakulösa då när det hetade till på riktigt i Ådalen 31. För nu gick arbetarna i tusental mot de där strejkbrytarna. Och länsstyrelsen, den hade tagit in militären för att klara av det hela. Och när nu arbetarna närmade sig strejkbrytarna stod militär däremellan kulsprutor klara. Och ingen vet exakt hur det började, men orden kom om eld. Skotten faller, arbetare dör, men så bland kulorna ljuder en ensam trumpet. Det är den unge Tore Andersson, berättas det, som blåser signalen eld upphör, och soldaterna följer det här kommandot på instinkt och slutar genast skjuta. Man ska ju för sig inte göra sådär kanske på sånt här föremål. Nej, om det... anses att det är den här trumpeten, så borde du ju höra hemma på något museum. Ja, om det är den, så det är ju få trumpeter som har liksom så här... historia. Jag har ju så räddat liv i sån, ja. Sån central historia. Ja, liksom. Absolut. Ådalen 31 har blivit stort eftersom militären här sköt ihjäl civila. Det var unikt och så pass katastrofalt att lagar skrevs om efter det här, så att militär inte längre kunde sättas in mot vanliga svenskar. Fem personer dog i Ådalen 31. Fyra arbetare och sen en 20-åriga Eira Söderberg som stått bredvid och tittat på. Men i leden berättas det att det skulle ha gått långt värre utan den där trumpeten. Ja, ja. Men den får det kan vara det. Den får bo där i skåpet då. Den får bo här i skåpet tills vidare. Ådalstrumpeten, hej då. Ja. Hej då. Och tack för ditt duktiga arbete. På plats nummer 3, Saltsjöbadsavtalet. Det var hårt i Sverige på 30-talet. Vi höll på att slita sönder av arbetarnas strejker och företagens straffåtgärder. Och då det inte fanns några riktiga regler för hur man någonsin skulle bli sams, så drog krigen ut på tiden och alla tyckte det var knepigt och taskigt för tillväxten. Men så kommer lösningen. Saltsjöbadsavtalet. Det som ska göra Sverige helt och rent. Saltsjöbadsavtalet. Det är det som ska föra oss framåt. Saltsjöbadsavtalet. Arbetarnas LO och arbetsgivarnas SAF har kommit överens på det flotta Grand Hotel i Saltsjöbaden. Äntligen har man nu enats om regler för konfliktlösning, om hur och när man skulle ha rätt att strejka.